Erik här får ett erbjudande om att låna 5000 kronor med en månadsränta som är 8 Vilken årsränta motsvarar det? Så då tar vi 8 och jag gör om det till en förändringsfaktor. Så jag börjar med 100 Lägger till de här 8 Så får jag 108 som är då en förändringsfaktor på 1,08. Och så sen ska man betala den här räntan då varje månad och det går 12 månader på ett år. Och här behöver jag faktiskt inte tänka på hur mycket han lånar. Utan jag tar bara den här förändringsfaktorn som jag fått fram. 1,08 Och så upphöjer jag den till 12 för att få den totala förändringsfaktorn. Så 1,08 upphöjt till 12. Det blir då 2,518 Så Det här är den totala förändringsfaktorn. 2,518 Det är detsamma som 251,8% Och sen drar jag bort 100 då. Eftersom här la jag ut till 100 så drar jag bort de här 100% procenten nu så får jag 151,8% Så årsräntan som den här månadsräntan 8% motsvarar Det är 151,8 och det är inte billigt! Så svar... Det motsvarar... årsräntan... 151,8 procent.